Hallå då, välkomna ut i novemberskogen. Den kärva tiden på året. Det blir ju lätt att man, jag i alla fall, sitter inne rätt mycket då. Det är lite kallt och det är lite ruggigt och korta dagar. Solen går ner vid strax efter 3 just nu. Men idag tog jag mig ut. Jag ska testa ett nytt tält idag faktiskt. Prata lite om det. Det är ingen recension eller så. Det är första gången som jag ska sova i det faktiskt. Tänkte jag laga lite eldmat. Men först ska jag ta mig till en lägerplats som jag har använt förut här. Nere vid vattnet. Så gå igenom skogen här. Det är fint ute fast den är lite dova färger. Inte så mycket ljud och det är fåglar. Det är typ på viken här men det är ganska tyst. Det är minus 4 grader ungefär. Det skulle ner till minus 7 i natt. Så att, ja, det är väl nästan vintercamping nu. Riktigt sen höst. Men det är skönt att komma ut också. Man ångrar aldrig när man faktiskt tar sig ut tycker jag. Även den här tiden på året. Har sin charm. Nu börjar vi komma ner till stranden här så ser vi. Jag hittar tillbaka till en lägerplats här som jag varit på några gånger tidigare. Som ligger bra. Gå sista biten längs stranden här. Vi kommer ner. Fint. Ligger lite sjöfågel. Jag ser inte vad det är. En svan och så lite sjöfågel här nere. Det är ljust ute nu idag. Jag är inte så bortskämd med det i november så att man fångar dagen. Fast det är väl en 3 timmar dagsljus kvar kanske. Så att jag ser till att få upp tältet och få igång en liten eld. Här glesnar lite så har vi en liten plätt. Man kan sätta upp ett tält och titta ut över viken och ner när det skymmer. Det kommer bli riktigt fint. Jag har något nytt tält. Här. Så. Xmid Pro 2 Plus alltså. Det är ett ultralätt tält får man säga. Varför behöver jag ett tält till? Ja, det är lätt att man drar sig in i den här elektrikstrenden och det är trevligt att inte behöva bära för tungt. Jag har haft lite svårt att hitta ett tält som är under kilot. Så här. Lite roligt att sikta på. Men jag faktiskt får plats i. Jag tycker att de brukar vara lite korta. Det här är Xmid Pro har funnits ett tag. Xmid Pro 2 Plus. Det är ett alldeles sprillans nytt tält. En ny modell som... Det är Durston som gör det. Dan Durston från USA som gör det. Det här är spännande med de här tälten. Han släpper dem. Det är klocka på hemsidan, nedräkning och sen tar de slut i ett nafs ofta. Fyrsäsongstält. Grundtältet finns i 2 olika varianter. Jag har köpt den med vävt golv. Själva tältduken så att säga väger ungefär 500 gram. En typisk setup som man kallar det med 6 tältpinnar och själva påsen. Man väger ju allting när man jagar gram. Det väger ungefär 700 gram den här. Det är 2-manstält och man ska faktiskt få plats med 2 personer i det. Testa att sätta upp det en gång på gården. Här var lite några pinnar köpte till. Och här då är footprinten. Här är linor som de har inte monterat ännu. Och då börjar man med, har jag lärt mig här, sätta fast
Man sätter fast fyra pinnar måste man ha. 4 tältpinnar behöver man för att få upp det. Och det sätts upp med vandringsstavar. Som jag brukar ha nu för tiden, så att det är ingen extra vikt så. Enkelväv. Ja, jag ska försöka om jag kan resa det, så ska jag visa lite mer sen funktionerna. Prata kanske lite material och sådär. Kan vi gå in via dörren här? Ja, sådär. Nu får vi spänna efter lite. Kan man snygga till med lite fler pinnar om man inte jagar varje gram. Här. Den är fin för att sträcka ut dörren lite. Så. Kan vi öppna upp här. Kan man linda upp om man vill visa. Här finns det 2 magneter man kan sätta fast den faktiskt. Det är väldigt smidigt enkelt. Jag vill ha lite utsikt. Så. Sätta i lite fler pinnar också. När jag har det kan jag väl göra det. Ser lite snyggare ut. Ja, sådär då. Fått upp det. Någorlunda. Ska bädda i ordning lite. Ska jag laga mat också innan det blir mörkt. Men jag ska säga att det är 230 cm långt själva sovdelen. 130 cm brett, så man får in 2 stora liggunderlag i det. Sen är det hela 124 cm tror jag i takhöjd. Sen är det lite olika takhöjd och sådär. För att det är en spännande geometrisk konstruktion i det här. Själva tältet är en fyrkant som man riggar upp, och sen är själva innertältet, sovdelen är, den sitter på snedden. Så att, för att maxa utrymmet. Och sen är det 2 ingångar då. Myggnät för här. En liten sån här bathtub-konstruktion. Har vi 2 rätt stora absider också. Det är man ju inte bortskämd med. Jag har lite saker i. Med tunga lite då. Vintersovsäck. Lite overkill, det ska bli -7 grader, men slipper man frysa i alla fall. Sådär, då sitter jag inne i tältet. En fördel med den här konstruktionen ska vara att man får upp väggarna, blir ganska branta, att det ger mer plats, så det känns verkligen rymligt här inne. I alla fall när jag är själv, så jag kan ligga på diagonalen, föreställer jag mig. Om man jämför med Hilleberg Unna som jag kör ofta, så är också 230 långt, men det är bara 100 Det är 100 cm i takhöjd, och sen är det lite lika brett så att säga. Det är tillverkat till sån här DCF, mitt första DCF-tält. Det är en slags, vad är det, kompositmaterial, jag kan inte sånt där. Dynamic Composite Fabric i alla fall. Och det är det som de flesta, alla kanske, de här ultralätta tälten är gjorda av. Ska vara väldigt motståndskraftiga mot väder och vind sådär, men inte fullt lika bra kanske som ett Hilleberg. Sen är det blir mer kondens också. Det finns ventilationsluckor här. Det är extra mycket på vintern. Får man ju lite mer kondens, så kan man sätta upp luckor här. Sen föreställer jag mig att, men det ska vi testa sen då, att det är rätt luftigt. Det kommer liksom underifrån också. Som jag har, i alla fall som jag har nu, en bit upp från marken. Så att. Men det blir spännande att se. Jag ska väl ha disktrasa med kanske, så. Här är det. Ja, vänta upp där till sån här lucka. Fickor här man kan ha grejer i. Där. Ja. Tog jag och satte ficklampan, så att jag har den. Kan man lägga telefonen där, det också kanske kan vara lite bra.
Och ja, dubbeldörrar då. Fint. Ja, det här är fint. Ja. Fint och luftigt. Trevligt. Spännande ser det ut. Så är det också! Nej. Darling, please forgive me if I stare a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be. Ja, och ute i november kan man ju känna att lyxa till det lite så. Stolen fick följa med. Stora stolar. Då tar sen får se vad jag kommer ihåg hur man gör med den. Och jag tror det är dags för lite eld. Nu kryper kylan på ordentligt här. Ja. Med den bärbara eldstaden. Så har vi en eldpall. Här har vi lite ved va? Det tände och lite på lite granris först. Hoppas på det bästa. Ja, tar sig här elden. Så att förberett ska laga lite käk här snart. Har tagit med mig min heter det? Kolapanna. Ja. Sån här stekpanna man har på elden i alla fall. Men jag ska ha lite bättre glöd först tänkte jag. Så att det är ju ändå lördag. Och passar väl bättre än Amundsen. New England IPA. Apocalyptic Thunder Juice. Det var ett tag sedan. Den är trevlig tycker jag. Skål och trevlig helg. Jag brukar inte ha med mig faktiskt lite godis med. Stelfrysen. Ja. Klockan är 2:45 så solen går ner 20 minuter. Och solnedgång. Väldigt fint. Jag ska förbereda det som ska i stekpannan. Jag tänkte göra en favorit i repris. Börja med att skära upp lite potatis. I små bitar. Potatis och lök och steka det. Och sen har jag marinerat kött också i teriyaki-sås. Ryggbiff som har legat över natten i teriyaki-sås. Så att det blir en slags asiatisk biff Rydberg på fältet. Det blev riktigt gott på tältkaminen. Jag ska se om det funkar lika bra så här. Jag misstänker nästan det.
Dags att steka lite kött också då. Vi kan få lite house light. Can we get some house light? Som Axel Rose brukar säga. Då har jag lite ryggbiff här marinerat i teriyaki-sås. Som jag ska försöka steka till. Jag tror jag kan bli ganska så nice som man säger. Den bästa av världar vill man ju såklart ha så att den bara kan i och vända så att den fortfarande är ordentligt rå i mitt. Jag skär upp köttet hemma i lagom munsbitar så att man inte ska behöva skära i skogen. Tycker jag funkar bra. Vi ser hur det här går. Det är ganska så nice här tror jag faktiskt. Jag äter väl direkt ur pannan då. Bara låta bli att stoppa ner den i knät kanske. Riktigt gott. Bra. Pytt i panna. Ryggbiffspytt. Ja. Morgon. Första natten i Exmir, eller enmanspalatset. Så var gott. Krispigt och luftigt. Men i den här sovsäcken som är god för avsevärt mycket kyligare temperatur så var det inga problem. Jag vet inte, det skulle vara -7 enligt prognosen. Jag har inte upp och mätt det. Men jag har sovit gott. Jag tycker att det känns som att jag har haft gott om utrymme. Jag har inte känt några påtagliga problem med kondens. Jag ser att det är lite droppar eller kanske på eller droppar. Okej. Det är lite fruset. Regnar ner lite grann på den när man gör så. Brukar det göra i vintertält. Jag ser fötterna brukar vara ett ställe man kan titta på också. Ska jag göra det? Där har det samlats lite snö. Ja, så att det lite grann nere vid fötterna har det frusit sådär. Men så kan det vara. Brukar det vara på vintern lite grann sådär. Givet att det är så pass stort så. Man kan göra då är att ett tips är att man kan sätta, om man riskerar att komma emot om man har en känslig sovsäck, den här är ganska hyfsat vattentålig då, är att man kan sätta skaljackan runt foten. Nu la jag mig på diagonalen så att jag fick mest utrymme, tror jag, både för huvudet här borta och nere i fötterna. Hade jag legat 2 stycken personer sida vid sida så hade jag haft en betydligt lägre sida. Men givet hur väggen sluttar lite olika så antingen hade man legat skavfötter så, eller så hade någon haft taket lite närmare huvudet eller fötterna lite närmare taket så. Om man barn med sig så är det lite kortare, inga problem till exempel sådär. Men är man 2 fullvuxna, inte nödvändigtvis 2 förvuxna som mig, men fullvuxna så ja, det kanske är mer hanterbart. Men på diagonalen i alla fall så här som jag är van att så i mitt andra enmanstält då. Hillberg undan så. Och det här alla tiders. Nu blir det lite svårt. Får jag nog förstärka upp klädseln lite innan jag gör lite kaffe. Jag ryker om sjön. Tyder att isen håller på att lägga. Dimman driver fram längs viken.
lite tjusigt. Nu så här på morgonen, jag ska inte överdrivas, men jag känner inifrån att det hängde ner lite grann, så här, det sackade lite, vilket är inte så konstigt kanske i utformen. Men då finns det, ska man känna till, öglor här som man kan sätta i snören och dra ut och sätta i pinne, stormlinor. Jag har med sådana. Då kan man dra ut den, jag hade inte fler tältpinnar den här gången. Men du kan titta också på att här, den här ventilationen kan funka bra. Och att det är ganska luftigt under här. Och sen går det direkt in och är myggnät direkt, så att så här. Det är ju bara myggnät in, så att den ventilationen och den som är här under så är ett bra motståndskraft mot kondens. I'll make things I know how to make. You will make something more delicious. Sweet potato pie. Kaffe, jag tog termosmugg idag, 70-tal styck. Flimsy paper plate. Baby, I don't think. Ja, preppa för lite frukost också då. Ta fram stekpannan igen. Och med den här lilla. Sådär. Ja, men sådär. Tänker jag att man kan äta direkt i pannan igen. Lite ägg och bacon. Från elden. Så här blir det brunch som har ätit i novemberskogen. Då har jag packat ihop alla grejer här. Gjort klart för att vandra tillbaka till bilen. Rulla hemåt. Jag ska bara visa nu när det blir lite mer. Jag ska visa hur man packar ihop tältet också. Bara demonstrera hur det kan gå till. Det ska inte vara några konstigheter så, men det är intressant att se. Men nu också när det är lite mindre utspritt så här, så kan man se, om man vill se lite tydligare storleken på absiderna. För det är ju 2 absider, en på varje sida. Det är ju ett riktigt tvåmanstält. Jag är inte så bortskämd med alla gånger med det här med absidkonceptet. Men här har jag testat bara för att visa att jag har lagt in min fullpackade då, 70 liters ryggsäck. Får plats bra här på kanten. Jag får en kameraväskan där utanför också, så att ganska jämnt med plats. Sen så som jag har den uppspänd nu så slutar tältduken ganska högt här. Så att skulle jag ha saker här, om det var ett rejält regnväder, så kanske jag inte skulle ha saker längst ut. Det går säkert att ta ner den också. Men man får väl tänka på det när man sätter upp den bara. Det här tycker jag var bra nu när det är vinter, och få upp den lite för att få lite mer bättre ventilation, lite mer luftgenomströmning, så dämpar man kondensen lite. Så att oj, kommer solen här också. Häftigt, det var inte så bortskämd med i november. Ja, nej, men så står det ut i alla fall. Ska vi ta ner tältet också. Tänker om man gör baklänges som man gör när man sätter upp det, så får man börja med att ta ur stavarna. Sen får man stänga till den. Ja. Och sen plocka ur tältpinnarna. Stora. Tältpinnar då, det ingår inte i tältet om man köper dem. Får man köpa till om man vill ha det. Så att jag köpte Durstons eget paket. De har 4 stora, 4 små såna här.
Jag vet att folk har haft lite synpunkter på deras pinnar tidigare. Vi får se hur de här klarar sig. Att de ska böjt sig och sådär. Men sen kan de i och för sig ha gjort produktförbättringar. Så att, vilket de där har gjort med magneterna bland annat. Folk hade synpunkter på att magneterna fäster lite dåligt. Så att, förhoppningsvis ska de här hålla. Det var ingen utmaning i natt så att jag vet inte än hur bra de är. Men de känns väl funktionella. Då ska vi rulla ihop det här då. Vika det rätt och sådär. Jag tittade på någon video med. Jag tänker att jag utväder för att jag lägger det så här. Då tar vi bort fotsprinten. Ja, lite fuktig men jag har klarat sig bra. Jag ska vika den här då på något klokt sätt. Jag har satt en tredjedel en hyfsat stor pack på sig. Så att jag vet inte hur mycket man måste finlira. Men jag ska ta upp den och hänga den på tork när jag kommer hem. Så jag testar väl och det står någonstans en tredjedel. En tredjedel och sen på mitten då. Vi testar det. Se om det funkar. Någorlunda. Oj, nu blir den väldigt mycket större än på. Så jag kanske ska vika den en gång till egentligen. Men som sagt, jag ska upp den och torka när jag kommer hem så att det inte hela... den... Så. Ja. Backvolymen. Det går garanterat att komprimera ihop den här mer. Men det är definitivt det minsta tält jag har på, utan konkurrens. Och redan som det är så här så att det är ju som en ganska liten sovsäck. Så att de turerna man tar den här då kommer de i alla fall, de allra flesta fall att slippa ha tältet utanpå ryggsäck. Inga problem att få in tältet i ryggsäcken. Så, trots att den var ganska välpackad med sågar, yxor, eldstäder och annat så är det lilla. Ja, men då så. Då vandrar jag tillbaka mot civilisationen. Första testet med Durston X-Mid 2 Plus. Den här helt nya spännande modellen. Mycket gott första intryck. Ska bli spännande att testa i lite tuffare vind, lite tuffare väder med lite nederbörd och sådär. Se hur det står pall, hur det klarar det. Men kylig, vackert väder, camping klarar det riktigt bra. Kul att ni vill hänga med. Ses snart, hoppas jag. Ha det bra, hej! Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in